ligger och sover här. Sover inte alls det. Jag sov tills hon började fota. Okej, här då. Fort Olli. En smile. Nästa. Nästa. Bra Olli. Man kanske ska börja göra lite olika grejer med ögonen. Alltså jag filmar ändå. Ja. Hon är inte här, då slutar ni. Hej Sabina. Det jobbar här. Ner i ögat. Men ifall ni skulle börja. Yes, är Yes, hon sjuk är eller? hon sjuk? Såklart att det är. Nej, jag tror jag har sett den idag. Fan också. There, my dear, said Fagin. That's a pleasant life, isn't it? They have gone out for the day. Have they done work, sir? Inquired Oliver. Yes, said the Jew. That is, unless they should unexpectedly come across any when they are out. And they won't.